challenge. Som ni ser så står vi väldigt långt ifrån varandra nu. Och det är ju för att vi ska göra yoga challenge. Och vi har valt ut 5 stycken bilder som vi kommer gå efter, som ni kommer få se ungefär här någonstans tror jag sen. Så jag antar att vi bara kör igång och så får vi se hur den här yoga challengen går ihop. Är du taggad? Mm. Är du taggad? Mm. Är du taggad? Ja! Sådär! Nu sitter vi på golvet på en yogamatta och svettas bokstavligt talat röven av oss. Det är så jävla varmt här inne. Så nu ska vi köra vår alldeles första övning. Och den ser ut så här. Och ja. Nej. Det är bara att köra igång. Ja, vill du vara tjejen eller vill du vara killen? Båda är tjejer. Nej, inte rätt på den bilden. Vill du vara uppe eller ner? Ja, men då är jag uppe. Okej. Så, nu ligger vi här. Eller jag ligger här i alla fall. Och vi ska köra den övningen som ni ser där. Och ja. Du, här fötter. Ja, här får du mina fötter. Tänk om jag råkar spy på dig nu, jag är så mätt efter all mat. Ja, det kan hända. Vad gör du? Men du mer du ska hålla emot. Ja, men ge mig dina händer. Och sen vänta, du ska bena bakt ut. Bakt ut! Jag glider! Nej, det gör du. Jo! Jag hade ju dig! En gång till, kom igen. Nu måste lite högre. Så du ska hitåt? Ja. Okej. Så det lär ju inte bli något problem. Men jag tror man måste vara rätt vig för den där också faktiskt. Okej. Okay. Ja, det här blir ju... Sorry. Ja, okej. Okay. Lättast är väl om man typ tar i händerna först. Ja, det var det. Gjorde. Och sen är det ju bara upp med benen. Och sen den andra. Och vänta. Luta dig bakåt. Ja, men ta upp dina jävla ben. Vi kan ju börja med en i taget, eller? Rakt upp. Ja, men jag kan inte. Rakt upp. Jag är ju inte vig. Rakt upp. Okej, vi klarar det va? Ah! 3 utav 5. Det här blir ju skitbra. Alltså gud vad jag har sett det. Alltså, det är inte för att övningen är jobbig utan det är bara för att det är så varmt där inne. Sådär, den tredje övningen gjord. Vi har klarat det förra. 3 utav 5. Och den fjärde ser ut sådär ja. Och ja, ni vet ju vem som kommer få flyga. Jag tror den är lätt. Så där någonting så får ju du stå på min fot med ena. Ja, men du har fel ben framme. Men jag gillar att stå så här. Jaha, men det innebär att jag måste balansera på min vänster. Ja, hur kan vi göra så? Skada benet. Ja, så du ska stå på min fot. Stå på min fot. Du står på min fot. Du står på min fot.
Hoppa in på min fotboll. Du har ingen... Vi kan släppa det här. Ja, ge mig din fot. Och sen ska du antagligen bara luta dig framåt. Luta dig framåt. Åh, tappa mig fan inte. Aj! Bröstvåta kvinna! Luta dig framåt, jag håller dig. Luta dig framåt. Framåt. Håller dig. Aj! Jag håller dig. Balansera på. Du, det är det. Aj! Nej, men, vad gör du? Okej, upp. Okej. Jag får vara den andra. Eller, det är nog lättare om du inte gör någonting. Gör ett försök till. Vi har denna. Den är inte så jävla svår. Jag håller så. Nej. Okej, jag släpper den då. Ja. Jag träffar honom. Händerna bakut. Alltså jag får typ kram. Nej, lukt. Lukt. Jag nuddar i sängen. Okej, jag tycker vi klarar det va? För det är nog så nära långt. Okej, släpp. Nej, släpp. Okej. Sådär ja. Fan vad gett. 4 utav 4 då. 5. 4 utav 5 ja. Men det är fan luften här inne, det försvinner ju. Alltså den var fan jobbig. Eller den var jobbig för att det kändes jätteskumt att balansera på ett ben och så här bara slänga sig ut. Den femte ser ut så där. Och jag har fan ingen aning hur fan det där ser ut, helt ärligt. Men det är klart, du kan stå på händer. Ja, men jag ska stå på dina ben. Oj. Ja, och du är klen. Ja. Så du får stå på mina händer. Så, nu blir det ju den. Så, ja. Du ska ju stå. Akta. Så, och sen, hallå, ta det lugnt. Nej, vänta, nej, det är lugnt. Vänta, jag måste få kolla. Okej, du ska vara helt rak, kroppen där uppe ska vara helt rak. Nej, nej. Vadå nej? Du kan inte dricka upp mig så långt. Mina armar är ju för korta. Men du ska vara helt rak lång i kroppen och inte bena. Kom igen. Men jag var rak lång. Ja, nu kör vi. Rakt lång. Vänta. Var så. Jag tappar ju min tröja. Rakt lång. Nej. Du ska längre upp där. Nej. Vad gör du? Rakt i kroppen. Nej, mitt huvud. Men jag var ju rak lång. Nej, det var du bara inte. Det var så långt ifrån. Alltså shit, mina ögon. Du kan ju gärna gå av mig. Varför det? För du är fett varm. Vi kan ju inte fejla på 4. Kom igen nu, ett försök till. För dem. Känn pressen. Alltså vet du ont du gjorde i ansiktet eller sett dig då? Ja, gott. Sista försök, vi har detta. Alltså, det är så svettigt. Ja, kom igen. Kör vi. Okej, okay, det här är för er. Alltså gud, jag... Ah! Ge mig den först. Ja, du kan störa ditt ben där. Okej, okay. Rakt upp med kroppen nu då. Ett, och... Jag väntar lite okay. Då. Okay. Alltså gud. Ett, två, tre. Hela vägen upp, så, och sen rakt upp benen. Okej, okay, jag tror... Nej, jag vill säga att vi gjorde 5 utav 5. Även om det kanske inte var så jävla länge. Nej, men vi får vara de som dömer i sådana fall. Ja, jag vill ge... Okej, okay, 4,5. 4,5. Oh, det är så varmt alltså. Ja, oh, skojar oh. Inte. Okej, okay, men jag tycker vi gjorde 4,5 i alla fall. Jag vill säga att vi gjorde 5. Ja, jag har ingen aning om hur det såg ut ens. Nej, det är 5 var inte vackert. Det var inte. Här är det vi klarade. Det alltså, jag tycker det är faktiskt jävligt bra. Det är rätt bra med tanke på att jag är jätteovig. Du är jättevig. Ja. Det här var den bästa challengen ever. För det är alltså den här värmen tar kol på en. Ja, i alla fall. Det här var yoga challenge. Den bästa challengen jag har gjort på tanke på hur varmt jag hänger nu. Mm-hmm. Men glöm inte bort att gilla klippet. Prenumerera om ni är nya. Och ifall ni är nya. Hej! Tryck på klockan och allting. Trevligt att ha er här. Och som alltid. Peace out.